Tjena allihopa och välkomna till Gaminggrannar. Dave här. Ni som följer Gaminggrannar på Instagram la ju märke till att jag var i Nederländerna för några veckor sedan. Jag var där tillsammans med min kompis och kollega Thomas Sundhede. Som några av er kanske vet så jobbar jag på Embracers spelarkiv. Och vi åkte till Nederländerna som en inspirationsresa till spelarkivet. Det finns väldigt mycket museum och utställningar och liknande grejer i Nederländerna. Det verkar finnas väldigt mycket på liten yta där. Så att jag och Thomas var där en vecka. Och vi besökte många intressanta platser. Och jag hade ju såklart med mig min mobilkamera i alla fall. Så att när jag varit på de här ställena har jag filmat lite till här till Gaminggrannar. Så jag tänkte att jag ska i alla fall visa er lite vilka intressanta platser det finns i Nederländerna. Men vet, ni kanske åker dit förr eller senare någon dag. Så att det kommer komma ett gäng videos här nu framöver om lite intressanta platser i Nederländerna. Och det här blir video nummer 1. Och det första stället vi besökte då var Bonami Games and Computer Museum i Zwolle. Väldigt speciellt ställe kan jag säga. Det var stort, 3000 kvadratmeter, och vad vi förstod så hade de i stort sett varenda dator och spelkonsol från väldigt långt tillbaka i tiden till idag. Tusentals konsoler skulle jag säga. Svårt, det var väldigt mycket att ta in, det var ganska mörkt, det var väldigt så här, industrilag, lokal, det var liksom... Gångarna bara gick i all oändlighet. Svårt att bli klar. Ni kommer ju snart få se vad jag pratar om. Be lite om ursäkt att det kanske var lite ryckig filmning. Jag började filma när det var typ 10 minuter, en kvart kvar tills de skulle stänga. Så det var tvungen att gå lite fort för att hinna. Så jag har kanske inte liksom hunnit filma i lugn och ro. Utan det var med på att det blir åka av nu. Så får ni se lite vad som finns på det här stället. Så mycket nöje, så återkommer jag med lite kommentarer i slutet. Tja, välkomna till Gaminggrannar. Det här blir en snabb video. Jag har 15 minuter på mig innan de stänger. Jag och Thomas Sundhede är ju i Nederländerna och besöker lite olika tv-spelsutställningar och museum. Och nu har vi kommit till Bonami Videospelmuseum. Och det här är bland det sjukaste jag har sett. Nu har jag gått runt här nu några timmar. Här alltså, jag börjar snacka. Ni får hänga med och se. Det finns saker överallt. Det är hur stort som helst, tänkte jag säga. Och det börjar från 1970. Och sen är det en resa med alla möjliga former av apparater som man kan spela spel på. Alla möjliga gamla datorer här. Nu går det väldigt snabbt, men jag har som sagt lite bråttom innan de stänger här. Men det är så mycket grejer här. Det bara goes on and on and on. Och det går från, ja, nu är vi på Samples. Vart kan vi vara nu? Jag ser ingen årtal här någonstans. Men där, titta. Oh. Och vi har mer grejer här. Har vi en Odyssey och vi har... Ännu mer Odyssey tänkte jag säga. Den där var riktigt ball. Filmen jag som har krattat såg jag också. Men det är ännu mer här. Vi bara tar en gång. Gillar man tjock-tv-skärmar som jag gör så finns det ju överallt. Man kan spela lite här och där också. De har någon form av coronaskydd här. Jag vet inte hur mycket hjälper. Bara fortsätter och fortsätter. Lite brädspel. Och jag var här och snoka lite och jag såg att de har jättemycket grejer bakom här. Kolla in den där World of Nintendo-montern. Den hade jag dött för att ha i Dave Cave. Det verkar finnas hur mycket som helst gömt där borta. Här har vi ett rum med alla mer eller mindre Pong-konsoler som finns. Och då sa ägaren här att det fanns över typ 300-400 mer sådana här konsoler som inte han har fått plats med. Men här, för den som gillar Pong, då har det kommit till rätt ställe. It's Pong all the way. De flesta har en box till sig. Så att... Pong on. Här har vi tagit med en sån här kabinett. Jävligt cool. Vi fortsätter. Ännu mer. Och sagt, det bara går sån och någon. Här har vi en verkstad. Så de är jäkligt cool. Terminator 2 kabinetter inne. Och vi har mer. Åh, den där är snygg orange. Nu börjar vi närma nu på 1983 till exempel, så det går liksom vidare här, alla datorer och allt möjligt som kommer den här tidpunkten, en Vectrex. Här ska ni se, det kommer mer tv-spel här snart för er som vill ha lite Nintendo, Sega med mera. Här har vi lite Game & Watch. Det är lite, det är ganska mycket ändå. Och lite mer Star Fox. Vi fortsätter. Telefoner, om det är någon som går igång på det.
Finns det? Det går bra sol, jag gör en liten video här. Ja, åh, den där skylten var ju snygg. Läcker. Här har vi lite nyare Nintendo saker. Alltså, det är långa gånger ändå, alltså, så det är saker överallt. Den här Saturn-demotornet var riktigt nice. Här har vi som sagt lite Gameboy-hyllor. Alla tillbehör. Tillbehör. Man blir ju sugen på att bara plocka på sig. Gameboy-linkade. Oh shit, jag vet inte vad jag ska säga. Sagt, jag stänger om 10 minuter så jag bara sveper för erans skull här nu så ni får se. Den där var ju cool. Man sätter den framför tvn då. Nej, vad coolt. Det skulle vara cool att veta hur den där funkar. Man styr den där så åker den där så. Hjälm-tvn. Master System med Double Dragon. Oh shit, jag får fan sprida på lite. Master System. Whoop. Vi svänger. Här har de gillar Assassin's Creed, tydligen någon stor Assassin's Creed-samling. Så den här Disney Infinity, eller vad heter de, gubbar. Den här var lite ballen, N-Gage Demomonter. Det står ett Gameboy-grej här också, den hade man ju mer än allt ville ha. Nintendo 64, torn har jag aldrig sett förut, visste inte att det fanns i Nintendo 64. Massa grejer där. Där uppe stod det, filmade vi lite i början, sitter det Mario. Gick jag här, jag kommer inte ihåg. Virtua Boy ska vi stå där antar jag. Nej, där var det, här fanns det Virtua Boy. Det är ganska coolt, det är någon hyrlåda, också någon sådär officiell hörlursgrej, jag har aldrig sett förut heller. En Saturn. Coola PlayStation-grejer. 64. Några klistermärken på. Pikachu, hey you. 64 grejer. Jag gillar Apple-skärmar, alla färger, regnbågen. Ursäkta att det går så snabbt, som sagt, nu filmar jag bara ena sidan, det finns lika mycket på andra sidan. Mer. Hej då, du skulle varit med. Det var tre dedikerade Donkey Kong-skåp. Coola pussel här såg jag. Och klockor och brädspel, VHS:en, Nederländisch Puppen. Gubbar, snygga utgåvor. Vi fortsätter. De har spelstationer man kan spela. Mycket sådana här butiksställ som har stått i butiken. Coola datorer. Ännu mer spelgrejer. Vi kör på. Här är lite nyare då. Nu närmar jag 2000-tal här med Wii och DS. Ja. Wii U, PS4. Som sagt, nu har jag bara rushat igenom det här, men det är så sjukt mycket grejer. Vi har även en arkadhall. Kostar 150 spänn att gå in. Och då får du vara hur länge du vill, för att det är så. Och tiden har bara sprungit förbi när vi varit här. Det är som Mario Kart arkad. Jag tror nog. Vi fortsätter filma här. Här fanns det mer arkader. Jag tror något var fel när jag filmade precis, men vi testar igen. Här finns det flipper. Allt möjligt. Massa arkadspel. En Daytona USA där, fint skick. Svänger runt. Ja, som sagt, väldigt coolt ställe att vara på. Otroligt att så mycket kan vara samlat. Det verkar som den här gubben här och hans fruga är de som har samlat på sig allting genom alla år. Och det är otroligt imponerande. Jag kan inte fatta hur man kan samla på sig så här mycket grejer. Vi har även en... Closing soon? Yes. Yes. Here we have the... More stuff. Vi ser, här hade vi en liten... affärsdel också. Sol, hittar du något? Nej, inte än i alla fall. Mycket spännande då. Jag gillar ju pusslar, det är perfekt pussel för familjen att pussla faktiskt. Och sen tyckte jag det var lite cool här, Tamagotchi. Brädspel, Das Spiel. Lite merk. Lite t-shirts, kläder. Vad snygga, jag ser det då. Ja, det behövde vi till våran flaska vatten för. Ja, allt här är till salu också. Även spel och grejer.
Vad säger du om det här stället, Thomas? Intressant ställe. Intressant, jag tycker det var nästan för mycket att ta in när man ska vara ärlig. Nu har jag filmat här lite snabbt till gaminggrannar bara för att förmedla lite. Har du kört genom hela? Ja, snabb race. Det är helt bra. Men det är lite väl mycket att ta in faktiskt. Ja. Det, jag behöver nog komma hem och smälta lite här. Det är bra att vi har filmat mycket. Och... jag får jobba här för att ha en väldigt mycket grejer som sagt. Och det, man ser, vi såg i dröppet att det bara fann, det fanns en massa grejer som bara låg på lager. Dark Omen, är det bra nu? Jag tror billigt med 155. En boxad roller rocker. Har ni sett Angry Video Game Nerd så har ni ju koll på det. Det blir fan fitnessmattan där. Jag har ju för sig en sån här Game Boy, så jag ska inte vara för open, men den här är ju snygg, Thomas. Ja, det är fint. Det är liksom minivarianten av. Och som sagt, den här 64... Det ser fake ut. Ja, det ser nästan fake ut, men den var cool, jag gillar den. Men den måste ju vara riktig om du kollar på bak. Ja, men där uppe ser vi ju Thomas, eller hur? Att här har han mycket stashat alltså. Otroligt mycket. Nu släcker de ner. Nu är det nog dags för oss att gitta. Men hoppas ni fann den här videon intressant. Jag skriver vart det är någonstans. Har ni en genomresa genom Nederländerna så ska ni absolut besöka det här stället. Vi hörs och ses. Hoppas ni var okej med att det var en snabb video. Det är bara att snacka på och filma utan någon tanke alls. Ha det bra. Peace out. Ja, där hade ni alltså Games and Computer Museum i Svolle. Som ni såg där väldigt mycket grejer. Det var allt från utställning, butik och en liten arkaddel. Har ni vägarna förbi så kan jag ju rekommendera att kika in om ni vill få lite historisk trip. Det här pongrummet var ju helt otroligt, där det fanns hundratals pongmaskiner och det verkade ju som att det fanns ännu mer där uppe på någon form av lager. Men hoppas ni gillar den här videon och framöver kommer det komma en hel del andra videos från andra intressanta ställen vi har besökt. Så hoppas ni gillar videon och vill ni får ni jättegärna ge en tumme upp. Och om ni inte prenumererar på Gaminggrannar-kanalen får ni jättegärna göra det. Vi närmar oss ju väldigt snart 10 000 prenumeranter. Det vore ju sjukt kul för oss att komma upp i det. Men ha det bra och ta hand om er och kommentera gärna om det är något ni undrar. Peace out!